nu väg juniorernas första final. D-finalen i juniorklassen. Sofie Hageryd som går upp emot ledningen, får med sig Thea Johansson på en annan plats. Maximilian Hultman. Ja, det svängde ingenting för han hade vänster fram nu där som är trasigt. Säkerligen någonting med styrningen där på vänster framhjul som ställer till det på Maximilian Hultman. Men vi har framledningen igen, Sofie Hageryd före Thea Johansson. Det känns ju ganska avgjort i juniorernas D-final, vilka som kommer att ta platserna till juniorernas C-final. Vinning cement. Ut på andra varvet. Det är kvalgörningen för Thea Johansson på andra plats. Och vad har vi att se fram emot i juniorernas C-final? Det är ju Erik Johansson, Albin Naumer, Hannes Karlsson och Linus Karlsson som kommer ställas emot Sofie Hageryd och Thea Johansson. Det är ju relativt avslaget här, men det har ju hänt förut att bilar har stannat ut efter banan av helt oförklarliga anledningar. Så det går väl inte att ropa här igen, men dessa två är hur som helst berättigade till att åka juniornas C-final. Ute på det sista varvet, Sofie Hageryd ifrån Vara Motorblod. Det är den som helst bekymmer att ha en plats i juniorernas C-final. Bjöd ju på riktigt spektakulära åkningar under gårdagen också. Det är inte någon tjej som lägger några fingrar emellan, utan det är fullt. Jag har aldrig sett någon så glad efter att rulla honom. Nej, hon var ju lycklig var när hon klev ur bilen ja. Efter en rullning. Ja, häftigt att se. Samtidigt som regnet påtar lite grann här runt Falköpings motorstaden. Men det kommer inte komma någon mer här förrän kanske när anbuden har börjat. Nu är det bara lite sådär så skottet. Fint och gulligt. För att slippa vattna banan under finalerna här så tar vi ner lite nederbörd ifrån ovan. Vi gratulerar Sofie Hageryd till seger i juniornas D-final. Hon får med sig upp till C-finalen, Thea Johansson. Och då är det ju pokal. Då är det pokalen för Thea Johansson.